kändes som vi gör en ganska bra match faktiskt. Helt okej första och lite ännu bättre andra tycker jag. Bra aggressivitet, vi vinner mycket bollar och kanske borde gjort någon strut till. Hur känner du att både du och laget är redo för Superettan som väntar premiär om en vecka? Jag tycker vi är fullt redo, absolut. Både jag och laget. Så det ska bli spännande, det känns kul. Du gör återigen en stabil insats för ÖSK. Du bjuder till och med på lite brassekonster. Är det den nya Patrik Hagen vi kommer få se 2013? Jag vet inte, det kommer nog inte bli så mycket dribblingar. Men Sam, jag tjatat att jag ska göra den där hela försången, så nu kanske han blir tyst. Hur ser du att FC Inter Åbo ställer sig mot övriga svenska motstånd? De är nog helt okej. Okay. Jag skulle kanske tro att de skulle vara ett bottenlag i allsvenskan kanske, nedre botten någonstans där. Men med superettamåttet så är det ett bra läge, tror jag absolut. ÖSK har gjort en bra försäsong defensivt, har inte släppt in så mycket mål. Har något som ni har tränat mycket extra på? Ja, vi har spelat mycket med samma backlinje och vi hittar förtroende och vet precis hur vi funkar. Ajanda utöver på det också har gjort det riktigt bra när han har spelat. Och nu fick vi till lite aggressivare över hela planen och vann lite bollar högre upp också. Då blir det ännu lättare för oss tillbaka. Ett lite steg framåt idag tycker jag.